Jag heter Madeleine Johannisson och min koppling är att jag har min pappa som gick bort hastigt och donerade sina organ. Madeleine, stort tack för att du vill dela med dig av din berättelse om din pappa som donerade sina organ. Tänkte vi börja med, vad var det som hände med din pappa? Ja, det var så här att jag och min familj var då uppe i Hälsingland på semester och blev uppringd av min mamma på eftermiddagen, en torsdag eftermiddag var detta i augusti. Och det var det är nu då 12 år sedan detta hände. Och mamma berättar att hon hade hittat pappa ute på, de bor på landet och hade en gård. Så hon hade hittat honom helt enkelt ute vid laggården vid traktorn medvetslös då. Och hon hade kallat på ambulans och så, och de hade kommit dit och ganska så tidigt i förloppet där hos hemma på gården till och med sa de att det här ser allvarligt ut och vi vill att du och tar kontakt med dina barn och tar dig till sjukhuset så snart som möjligt då. Han hade varit fullt liksom aktiv bra. Han skulle ut och vända hö helt enkelt på gården då. Så han åker i ambulans till sjukhuset, och när fick ni närstående anhöriga reda på att det här kommer bli, att din pappa förmodligen skulle klara sig? Ja, men när jag blev uppringd av mamma så hade ju det i tid gått kanske en timme från det ambulansen lämnade min föräldragård då. Och mamma var fortfarande hemma och väntade på att en av mina bröder skulle komma och hämta upp henne. För hon själv hade blivit avrådd då att köra bilen in ju. När vi pratades vid, så eftersom jag jobbar inom sjukvården och hade varit även på akutkliniken, så vet jag ju att de går iväg på undersökningar på röntgen och läkare kontaktas och man ska ha kontakt med Lund efter röntgenundersökningar. Så själv så förstod jag att jag kommer inte få så mycket svar här de närmsta timmen eller så, en och en halv timmen med vad detta tar vägen. Så det var väl egentligen först framåt sextiden på kvällen där som jag ringde in till sjukhuset, och då hade ju också min mamma och mina bröder anlänt sjukhuset och var med pappa då. Där får väl, de hade ju redan då fått besked att det inte var något aktuellt liksom att köra honom från Växjö ner till Lund till neurokirurgen, utan att han kommer vårdas på intensivvårdsavdelningen tills vidare då och följa förloppet där. Och jag fick ju den informationen när jag då ringde till ansvarig läkare på intensiven. Du har ju så att säga arbetar inom sjukvården, men just den här situationen var ju du, din pappa patient och du var närstående. Mm. Och hur upplevde ni den informationen er familj fick om din pappas tillstånd då från intensivvården? Det blev lite speciellt från min väg eftersom jag då befann mig 70 mil hemifrån. Men när jag kontaktade ansvarig läkare och fick den första informationen så var det ett väldigt bra bemötande. Det är en läkare som jag har jobbat väldigt mycket och nära med. Men jag kände ju direkt att dels kan jag ställa raka frågor till honom och han svarade rakt och ärligt till mig. Men samtidigt var det väldigt tillåtande att jag var anhörig och jag var inte en kollega. Så väldigt professionellt utfört ifrån hans sida. Och han var väldigt tydlig med att han ville att jag skyndsamt men ändå snabbt skulle ta mig hem med familjen om jag skulle ha en chans att hinna ta farväl av pappa då. Så skulle han, lovade han att göra allt vad han kunde för att hålla honom fortsatt vid liv då. Och för min mamma och mina bröder så tror jag på något vis att det var väldigt bra att jag inte var på plats. För
man är efter 20 år, nästan 20 år inom väggarna, så är man ju ett ansikte. Det är inte så stort sjukhus, utan alla vet vem man är i stort sett liksom. Och, eller i alla fall har man någon anknytning till någon på varandras avdelningar ju. Så det kändes bra. De fick bra information och var väl omhändertagna. Och man pratade med dem på ett bra sätt. Och de förstod också väldigt tidigt, och de fick också samma information att det här är ett allvarligt tillstånd, och man visste ju inte prognosen då helt enkelt. Att förlora någon hastigt och oväntat är ju väldigt chockartat. Hur upplevde ni i familjen den här situationen? Nej, men alltså min pappa, för det första, vi var väldigt befriade från att vara i sjukhusmiljö. Det är egentligen bara när vi själva har fått barn, jag och mina bröder, som vi behövt vara på sjukhus. Förutom att med pappa som en gammal lantbrukare bytt sin ena höft, båda knäna. Men det är väl det man har varit i anknytning till sjukhuset liksom, med sina föräldrar. Och pappa var ju frisk liksom, 72-åring som hade djur kvar hemma på gården och liksom, var aktiv lantbrukare fortfarande då. Så det blev ju oerhört omvälvande och omkastande. Det är svårt att sätta ord på det faktiskt. Det är en kalldusch som kommer, såklart. Ni fick ändå ganska tidigt information av sjukvården om att er pappa inte skulle klara sig. Mm. Hade ni i familjen pratat något om organdonation tidigare? Nej, men alltså, det var det jag och min mamma och pappa hade pratat, det var när jag läste till sjuksköterska i början av 90-talet. Så hade vi ju kommit in om det här med donation och transplantation och det, och berört det på utbildningen. Och då vet jag att jag hade med de här små folderna hem och sa, det här måste vi ta ställning till och det här måste ni fylla i och så vidare. Och jag minns det så väl när vi satt och pratade om det, min mamma och pappa och jag, liksom hur vi diskuterade kring det. Och jag kommer ihåg väldigt väl att pappa sa, ja, de får ta allt av mig, men inte mitt hjärta för det, och inte mina ögon. Och mamma var ju mer så här, de får ta allt, jag har ingen nytta av det liksom. Så jag vet så väl att vi pratade om det. Däremot hade ju inte mina bröder och mamma nog pratat om det, och inte heller vi i familjen hade inte pratat om det, något sådant. När ni hamnade inför den här frågeställningen, eller att säga kring organdonation, hur resonerade ni i familjen kring det? Mm. Det var faktiskt så här att till och med jag och min familj kom ner till Växjö 5 på morgonen, och under natten då så hade vi ju haft kontakt hem, och egentligen inte något med vårdpersonalen, utan jag hade haft kontakt med familjen då, eller främst min äldste bror var det som var kontakten och satt och pratade med mig liksom, och informerade hur läget var och vad de hade sagt och så vidare. Och vi bara kort efter vi hade anlänt och vi hade fått en stund själva där, så var det framåt 17:30 på morgonen som faktiskt jag lyfte frågan till Per då, den ansvariga läkaren då, bakjouren, och som var på plats, och jag frågade liksom, skulle pappa kunna vara aktuell för organdonation? Och då blev han de blev lite paff. Det är klart att de hade redan börjat tänka de tankarna, men jag hade varit där en halvtimme, men det har vi pratat om efter. Han sa, du hade ju redan under resan, de här 70 milen ner, så hade du redan börjat tänka i de banorna, att det kan ju bli aktuellt för detta, vi kommer få en fråga om det. Och så jag frågade och han sa ja, och efter det så började redan processen då ta fart egentligen, och vi fick gå undan hela familjen då och sitta ner och prata med honom och få information mer om det då. Sen var inte det lika med självklart, han var ju inte anmäld i något donationsregister, och när jag tog upp detta och sedan Per i sin tur lyfte detta med oss alla, för det var bara jag och Per i första läget, läkaren då. Och när vi tog det hel med mina bröder och mamma med då, så
blev först mina bröder väldigt bara, nej, vi behöver inte göra det här. Kan vi inte bara låta det vara som det är? Är han död så är han död liksom. Men min mamma var mer, alltså hon blev mer tyst och liksom lite tittade på mig och vad tycker du? Och då sa jag bara rakt ur hjärtat, ja men pappa har alltid varit så otroligt givmild. Varför ska han inte få vara det sista han är? Och sen började vi prata om det här tillfället då under min utbildning när vi pratade om organdonation. Och mamma kunde också dra sig till minnes, ja men det ligger nog där hemma i köket i lådan under pappas plånbok liksom. Så då, där blir det liksom, vi behövde inte liksom övertala mina bröder eller någonting, utan de kände, jo, kände de också mitt i all chock och sorg liksom, att ja men det är klart att vi ska göra detta liksom. Du och jag har ju pratat tidigare med varandra, och då berättade du för mig att ni fick säga hej då och ta farväl av din pappa på ett väldigt varmt och kärleksfullt sätt där, när hela familjen, barn och barnbarn var med. Vad har det betytt för er? Alltså jättemycket, och jag tror egentligen mer än vad min mamma kunde uttrycka riktigt liksom, och även vad mina syskon har sagt i ord efter. Själv vet jag det av erfarenhet med jobbet jag har, att det är oerhört viktigt att få ta ett avsked när allt är lugnt och stilla. Nej, men det var ett fint ögonblick verkligen, som där och då var det säkert jättejobbigt för oss alla, men i efterhand så känns det jättebra. Vi berättade också att hans barnbarn gick och spelade munspel. Exakt. För morfar och farfar. Ja, alltså just min ena bror bodde då närmsta granne med mamma och pappa. Hon kom ju som treåring över åken och spelade på in- och utandning i det här munspelet. Och det var liksom en vardag att hon kom över en eller två gånger om dagen till dem och spelade, och så gick hon hem. Och på något vis så blev det en fin inramning när vi kommer in på IVA då dagen efter, för organdonationen var ju under kvällen och natten då, eller kvällen och tidig natt, men att vi var där dagen efter vid 10:30 och ja, men hela inramningen, han låg i det, visningen var i det rum där han också vårdades när vi lämnade honom när han låg fortfarande kvar i respiratorn. De hade istället för att ha han ställd på tvåsalen med som det var när han låg där, så hade de ställt sängen diagonalt i rummet, öppnat fönstret. Ja, men det var liksom lite sommarsol som kom in genom fönstret. Det var precis liksom, det var vackert liksom, bara det. Och sedan hade vi då möjligheten att vara både jag, mina bröder, mamma, och då hade han ju 6 barnbarn. Så det var ju, vi var ju många, men alla var hjärtligt välkomna, och det säger ju IVA-personalen både då och än idag, att de minns det så väl när de hör det här munspelet komma och spela, och sångerna vi hade möjlighet att sjunga som pappa hade sjungit med barnbarnen i traktorn och så vidare. Ja, men allt det där, vi fick verkligen ha tid på oss och säga adjö liksom. Mamma hade plockat rosor från trädgården och den, liksom, barnen hade ritat teckningar. Ja, men alltså, sängen fylldes bara så mycket kärlek liksom. Och vi fick ju den tid vi ville liksom där, och det kändes bra, jättebra. Du har ju också pratat med mig om hur du upplevde att i intensivvårdspersonalen kunde prata väldigt fint med både er men också barnbarnen då till din pappa omkring döden och organdonation, har du berättat för mig. Hur, kan du berätta lite mer om det? Ja, men det var ju lite det här. Jag tror det var i tiden före vi hade liksom kommit så långt att vi skulle, att besluten var klara med organdonation, utan det var väl lite mer när de hade gjort den första undersökningen och vi väntade timmarna mellan till andra undersökningen skulle göras liksom. Och det var då Per hade liksom sagt att allt tyder ju på att han är hjärndöd. Vi har gjort vår första undersökning och han visar ju inga liksom parametrar
utan att hjärnan är liksom, han är hjärndöd. Men, och det var då satt han ju också och förklarade, ja, men om vi hade några frågor och så vidare kring just det de ju höll på med där och då eller något annat. Och då blev det ganska tyst i rummet, men min son då, som var 10 år, ställde frågan vilket kärl i hjärnan det var som hade gått sönder. Eller först ställde han nog egentligen frågan, vad är det som har gått sönder? Jo, men det är ju ett kärl i hjärnan och det är det största kärlet som har gått sönder. Och då så visade han på en tavla bakom sig en gammal ek, och den största grenen på den eken tog han som och pekade på att det är den här grenen som har gått av. Ja, och då liksom ville de också, men hur gick den? Varför eller så? Och då förklarade Per med att, ja, men tänk när pappa tvättar bilen hemma på gården och sen busar du och viker slangen. Då blir det ju liksom ett stopp vid att vattnet inte kommer vidare och släpper det från kranen. Och det blev liksom en liten aha-upplevelse för, ja, men framförallt alla andra i rummet än kanske mig som jobbar inom vården och någon av oss andra. Men det blev väldigt många som, ja, man kände check på den liksom, då vet vi vad det är som hänt och det hade inte gått att göra annorlunda. Det var den största grenen och det var liksom en explosion mer eller mindre liksom. Väldigt fint. Ja, enkla saker men väldigt, väldigt bra. Hur upplevde ni i familjen liksom själva donationen och donationsprocessen? Upplevde ni att ni fick mycket information och fick vara delaktiga i undersökningar och beslut som fattades? Ja, de berättade ju absolut vad som skulle göras och provtagningar och de, ja, kliniska undersökningar de gjorde då. Och jag fick vara med och fylla i alla formulären och... Ja, men sen fick vi ju egentligen, ja, men alltså de förklarade ju hur operationsteamet kommit dit liksom. Och att hur själva organuttagningen går till, att det är väldigt liksom lugnt och stilla, respektfullt liksom, och att vi blir, om vi hade önskemål så fick min mamma, var det ju då som var närmsta, som kunde få bli uppringd ifrån IVA-personalen i Växjö om hon hade önskemål om det, när, så hon vet att, ja, men nu är det klart. Och det ville hon ju jättegärna, så det ringde de vid 22:30 på kvällen och berättade att nu var det klart. Och på något vis så kände ju mamma också att okej, nu är det färdigt, nu är det nästa steg. Så det var ju, alltså sorgarbetet börjar ju redan i händelsen och sen tar man ju steg för steg liksom, och där kände mamma okej, nu är det klart, och då väntade hon ju bara för att få åka in och ta farväl liksom riktigt dagen efter då istället. Vet ni vilka organ din pappa kunde donera? Ja, vi hade ju ett uppföljningssamtal, eller jag och läkarna på IVA och sjuksköterskan hade uppföljningssamtal en månad efter. Och då fick vi reda på att ena lungan, bukspottkörtel, lever och sedan båda njurarna hade tagits om hand då. Och jag fick också reda på, nu kommer inte jag ihåg, men vi fick reda på man och årtal liksom, och kvinna och årtal och så vidare då. När vi pratades vid tidigare så blev jag otroligt berörd när du berättade att ni fick ett väldigt fint julkort från en av dem som tack vare att er pappa hade donerat organ fick chansen att leva. Mm. Jag vet att det här vykortet var väldigt speciellt för er att få. Kan du berätta lite mer kring vad det betydde för er? Ja, men på något vis, vi förlorade ju man, mamma, eller ja, man, make eller vad man ska säga, och vår pappa, men, och svärfar och morfar, farfar liksom. Men på något vis, det här julkortet damp ner på IVA i Växjö och det levererades hem till mamma. De ringde upp henne och sedan skickade de hem det till mamma. Så kände ju mamma att
ja, men den här mannen, han fick i alla fall vara kvar och leva vidare och ha möjligheten att fira jul tillsammans med sin familj och sina barn och barnbarn. Och jag vet att mamma, så nu har hon tyvärr också gått bort, men hon hade ju sitt, i sin dagbok så hade hon det här kortet som följde dag från dag. Så absolut, det betyder ju jättemycket, och framförallt för mamma. Jag vet också att din mamma, din pappa hade lite så här, han hostade lite grann, lite någonting. Ja. Jag vet att du berättade en fin historia, att din mamma brukade tänka att det kanske fanns någon annan som nu gick och hostade på samma sätt som din pappa. Ja. Kan du berätta lite mer om det? Ja, men alltså han hade, när han lite torrhosta kunde ha, eller typ när det var lite, han hade varit ansträngd, hade gått lite hastigt och så kom det lite hoststötar. Och jag vet så väl, mamma sa det då när, ja, men när vi pratade om att ja, men det är ju helt fantastiskt. För mamma vände ju detta, att hon blev ju stolt över detta. Att vi ändå vågade ta beslutet trots vi inte hade liksom han i donationsregistret. Vi hade inte den här lilla folden framför oss, och kände vi ändå att nej, men det här är ju rätt. Det här hade pappa velat liksom, att och hjälpa till in i det sista. Och liksom, jag tror att hon kände det, att hon hittade nog någon styrka i den sorgen. Liksom att ja, men vi har hjälpt andra familjer, och vi... Just detta då som hon sa, att ja, men tänk om det är någon som går och hostar likadant som pappa någon annanstans här i Sverige. Ja, sa jag, det kan det ju vara. Men väldigt, väldigt roligt liksom hur man kan, ja, tänka de där tankarna. Hon som hörde det där utan att kanske reflektera så mycket över det. Men där när hon inte hörde de där hostningarna, så ja, kanske det är någon annan som hostar likadant. Så jag tror det var en hjälp i hennes sorgarbete också att tänka så. Om man tittar tillbaka, vad skulle du säga att organdonation har betytt för er? Har det haft någon betydelse i ert sorgarbete? Men alltså, vi har väl inte pratat så där jättemycket, alltså mamma, pappa, eller mamma och mina bröder och jag. Men mamma och jag pratade mycket om det, och precis som jag sa här, hon var väldigt stolt. Och jag känner ju att det var jag också. Det hjälpte mig i min sorg, och framförallt eftersom jag då under den tiden jobbade, och egentligen under hela mitt aktiva yrkesliv som sjuksköterska, så var jag ju på mestadels njurmedicin, men också de sista 5-6 åren på dialysenheten. Där möter jag ju de som väntar på organ, de som har fått organ och kraschat igen. Så för mig så kändes det lite skönt att kunna säga, för man kommer ju sina patienter nära, men där var jag öppen och ärlig. De fattade ju varför, eller fick reda på varför jag hade varit borta, min pappa hade gått bort, och jag kunde med lite stolthet säga att ja, det blev organdonation. Så två njurar har gått iväg till några av dina, ja, lika värdiga liksom, som också väntar då. Så det, på något vis var det ju också en tröst i allt. Plus att jag har varit ute en del och föreläst både inom sjukhuset, men även i andra forum, just att vara anhörig till organdonator då. Så det är klart att det har ju varit en hjälp i bearbetningen genom årens lopp. Vad skulle du vilja säga till den eller de som är i samma eller liknande situation som din familj var i? Ja, men alltså, först och främst så hoppas jag, och det, man önskar att alla har möjligheten att prata om det innan man kommer i den situation som man är i, den kaotiska tillstånd som man ändå är när man är på en intensivvårdsavdelning med allt det innebär. Så förhoppningsvis att mycket information kan göra att man tar ställning redan innan man är i den situationen, men annars så tror jag det är oerhört viktigt att man tänker till, och hur hade den här personen då velat liksom, att man försöker tänka sig in i den personen. Men att man ska ta ställning i alla fall till organdonation, för eller emot. Det tycker jag känns viktigt. Och sprida den kunskapen. Då säger jag jättestort tack för att du har tagit dig tid och pratat med oss om den här otroligt viktiga frågan. Och tack för att du har delat din familjs berättelse. Tack.